Nej, Wall Street upphör nog aldrig att förvåna. Det har vi ju fått lära oss. Igår kom ju den här jättelika nyheten ut att Nasdaq plötsligt stängde. Under 3 timmar och 11 minuter var handeln helt nedstängd och fortfarande är det ingen som vet vad som var den egentliga orsaken. Det märkliga var att det hände samtidigt som Apple-kursen föll under 500-dollar-nivån och det var naturligtvis det som många pratade om här. Men den stora överraskningen tror jag man istället måste se på att den underliggande styrkan i marknaden, den visar sig ju vara väldigt påtaglig fortfarande. För när väl handeln kom igång igen så kom handlarna tillbaka och så stängde vi på plus här. Och det är nu på efterbörsen fortsätter det nästan lite med en rallystämning kan man säga här. Därför ska det bli intressant att se hur man klarar av fredagens handel naturligtvis också. Men de handlare som jag har pratat med när jag gått runt här nere, de gick hem efter stängningen och de sa ja men vi kommer igen imorgon, det är inga bekymmer det här. Den stora frågan är naturligtvis också hur nu politikerna och de som sköter regleringarna i världen här och framförallt i USA, hur de kommer att se på datorsystemens framtid. Och jag tror att där kommer komma mycket rubriker, inte minst nu eftersom det är semestertid och volymen är låg. Men just den där underliggande styrkan i marknaden, det tror jag är den stora överraskningen här.